Ja, hej och välkomna till den tredje delen. Då ska vi kolla på SV-Tour och se vad jag tycker om det här spelet och egentligen vad jag tycker det har för nackdelar och fördelar och så vidare. Vi ska då också säga det återigen att vi har ju en liten tävling då. De här tre klippen där ni behöver göra då för att vara med och tävla om de här tre musmattorna ett i varje avsnitt är att ni är prenumerant på kanalen, ni går in och ger betyg mellan 1 och 5 på spelet och så kommer jag låta ut en i varje program som får bli vinnare utav en sån här musmatta. Så att vara som prenumerant, gå in och ge betyg på videoklippet så kommer ni kunna vara med och vinna en utav de där musmattorna. Ja, SV-Tour då som har varit med om sen jag var med i Early Access där också. Det ska sägas att jag spelade det ganska mycket, har spelat det ganska mycket under året ska sägas. Anledningen till det är att jag såg väldigt mycket fram emot det här spelet och det kanske egentligen inte var så bra som jag hade hoppats på. Men jag tycker ändå det är ett väldigt bra spel och jag ska gå in nu och prata om vad jag tycker är bra i SV-Tour och vad jag tycker det som är dåligt i SV-Tour. Och sen kommer jag då också avsluta och ge det här spelet ett betyg i slutet av det här programmet. Så vi hoppar in i spelet här också och så går vi in och kollar på SV-Tour. Ja, hej och välkomna in i SV-Tour. Och till början med så ska vi säga att grafiken i SV-Tour är fantastisk. Jag skulle bara vilja säga att jag tycker det är helt underbar grafik i SV-Tour. Dessutom, så om man ska prata om SV-Tour som spel så har det ju väldigt ett bra upplägg eftersom alla quest i det här är röstbaserade och har filmsekvenser. Vilket skiljer sig en del då från Guild Wars 2 som har vissa delar bara med det och där World of Warcraft har väldigt lite. Så har SV-Tour ett helt baserat spel på det. Det är både positivt och negativt också ska sägas. Jag ska säga som jag som inte gillar att questa så himla mycket och blir väldigt frustrerad på hela tiden lyssna på dialoger och sånt. Jag orkar inte det. Så det blir nästan att man bara lyssnar på storyn i alla fall. Vilket då har gjort att i till exempel Guild Wars 2 så har man ju tänkt på det och bara gjort storybaserade quest så. I World of Warcraft har man inte gjort något, vilket då är lite negativt. Och här har man gjort allt. Så de skiljer sig ganska mycket på det sättet då, de spelen. Jag ska också säga att om vi går in och kollar på världen i SV-Tour så kan man ju säga att nu kommer vi inte se hela världen här, tyvärr. Vi kommer inte kunna gå ut och titta på den på det sättet, tror jag. Tror inte det riktigt går att göra det. Men i alla fall, vi skulle kunna gå tillbaka till skeppet sen och kolla på det. Vi kan helt enkelt göra så här medan vi sitter och pratar så kan vi helt enkelt åka tillbaka. Och man har ju ganska mycket med quick travel och sånt, dock har man även mounts här då. Så här har man byggt något på att det finns ett form av gateway-system som det finns i Guild Wars 2. Men även där det finns chansen att kunna åka, dock har du inga flying mounts ännu i detta spel i alla fall. Så att du kan inte flyga runt hur som helst ute i världen som du kan World of Warcraft. Dock ska jag just gå in och kolla på det nu när vi kommer hit. Och så ska vi gå in och kolla World Crap här då och se. Det var Imperial Agent, så vi ska se vart 17 är våran. Den där kommer inte ihåg riktigt just nu. Vi ska se vart vi är. Det är Bounty Hunter. Då går vi dit, eller ja, vi kan åka dit med mounten helt enkelt. Och du har ju då mounts i det här spelet istället då, men du kan absolut inte flyga som du kan då i World of Warcraft-världen på det sättet. Du har speeders då. Då har du ett rymdskepp här som är väldigt intressant då i SV-Tour, där du har ditt eget rymdskepp. Du kan då åka ut i och ha så form av space battles. Du kör ju dock bara mot mobs. Du kan absolut inte anfalla andra spelare ännu heller. Vet inte vad som kommer framöver i det här spelet, men så ser det ut nu i alla fall. Och vi kommer kolla på hur det ser ut nu och inte vad som kommer framöver egentligen. För det kommer komma väldigt mycket framöver. I alla fall, vi ska gå och kolla här då på en form av world map då. Eftersom man har skepp i det här så ska vi gå in och kolla här. Och då är du ju då i en galax. Och det betyder att det är olika zoner här då. Där det finns olika planeter. Och varje planet är sin egen värld kan man säga. Så man åker egentligen dit. Och det här kanske är en
är något som är väldigt negativt, eftersom vad som händer med de här zonerna när folk har spelat igenom är att de blir deserted zones, alltså det är ingen som kommer dit igen. Om det är inte så att man vill bryta ner en world boss eller man vill helt enkelt göra sitt story quest där. Men annars så blir de här zonerna väldigt deserted och det är ingen som kommer vara där. Vilket är väldigt negativt. Det är ju något som de flesta spelarna upplever, och tyvärr är det väldigt påtagligt i SVTOR, eftersom planeterna ligger så skilda från varandra och att det är absolut inte är några zoner du egentligen springer igenom och sånt, så att för att komma till något annat så kommer du absolut inte se en spelare alls ibland. Så det är väldigt negativt i spelet och det har gjort världen väldigt icke-levande, tyvärr. Och det är samma här när man skapar något som heter Imperial Fleet och det finns Republic Fleet. Och det har också gjort att det är väldigt mycket spelare som finns på de här som en capital building, eller man ska säga en kapitalstad i alla fall. Och så är det i andra spel också, men det här, du åker liksom upp i rymden och du är på den här stationen, du är inte ute i världen, om vi ska säga så då. Väldigt negativt måste jag säga att det är så. Dock här också hittar du dina raids och så vidare i spelet. Raids ska dock sägas att det är SVTOR som har löst det på ett väldigt bra sätt. De är väldigt underhållande. Det finns väldigt många olika svårighetsgrader också som gör det väldigt intressant för nya spelare och äldre spelare. Och det är ett lätt sätt att komma in i de raiderna som finns. Och det är väldigt lätt att progressa, om vi säger så, för att bli bättre spelare och få bättre gear. Det är något man verkligen har tänkt på i det här spelet, och det har varit intressant, och man har formen sak utav story mode som gör det väldigt lätt för spelare som inte är så hemma på det här och verkligen ta del av allting i spelet. Så det är intressant, och dessutom tar inte en raid flera timmar som det gör i World of Warcraft heller. Här kan du alltså lägga ner några timmar och sen är det lugnt och det räcker, och det känns som att raids har blivit lite mer gångbart för alla spelare då, och inte så tidskrävande som det har varit i andra spel. Och det är väldigt skönt, måste jag säga. Dock ska jag säga så att det finns väldigt svåra grejer också i det här spelet, så det går verkligen att utmana sig till om man vill. Ska vi gå in då och kolla lite, så har man då instanser, eller flashpoints står det som man kallar det här. De är också storybaserade, att det berättas en story om just den flashpoint, vilket också är ganska intressant då, och det inte görs i andra spel så ofta. Där du då följer en story, där du får filmsekvenser och så vidare då, genom hela. Så det är väldigt storybaserat det här spelet, nästan för mycket story ibland. Man kan bli ganska trött på det när man gått in i en flashpoint flera gånger. Om du nu skulle vilja köra den här flashpointen om och om igen, så kommer du tröttna efter en stund, det kan jag garantera dig, för du vill inte se de här filmerna hela tiden, eftersom du redan nyss har sett den. Så det är lite tråkigt att det inte går att stänga av den funktionen helt då, när man går in i det här och bara köra på och springa igenom den här egentligen. Det är inte så det fungerar här riktigt. De har också, i SVTOR har de också försökt lösa mycket av MMORPG-problemen med att du inte kan göra vissa saker, som du kan inte farma kanske ett speciell boss står ute i världen, för att efter tre gånger så droppar han ingenting. Så man har försökt lösa de här problemen, men däremot så, jag vet inte, det känns som att de har marginaliserat väldigt mycket, att de försöker hela tiden bryta ner sådana grejer så att inte ekonomin ska förstöras i spelet, och det blir väldigt styrt och så vidare. Både positivt och negativt i många aspekter där också då. Det drabbar vissa spelare, och tyvärr så är det väl så, det är MMORPG, så att det är ett ständigt problem vi har med farms och så vidare. Men man måste faktiskt helt enkelt tänka på att ja, folk kommer utnyttja de chanserna som finns helt självklart, för när de spelar ett spel så är det. I alla fall, sen har du ju då en helt annan aspekt i det här spelet, och det är PvP-biten. Jag tänkte att vi ska gå in och kolla lite på hur det ser ut där då. Där du egentligen har olika PvP-områden då. Det är Battlegrounds, Warzones heter det i det här spelet då. Och där är 8-8. Det finns väldigt mycket roliga inslag. Mycket teamarbete och sånt försöker man bygga på. Dock ska sägas att i det här spelet så har det varit väldigt
svårt. Du har en team rating visserligen. Du har de här preseason har hållit på väldigt länge ska ses. Det har aldrig riktigt kommit vidare i PvP och blir en riktig season. Men jag antar att man är på väg dit och kommer försöka komma dit så småningom. Men man har inte gjort det ännu. Annars är PvP en väldigt rolig Star Wars. Så den är fantastiskt rolig att spela. Och den är välbalanserad skulle jag vilja säga. Mot vad jag upplevt tidigare. Då ska jag säga alltså att det finns ju balansproblem även här. Men man försöker hela tiden lösa dem också. Dock ska sägas att jag har haft väldigt kul när jag spelar PvP. Men det är också så att under... under de här, du kommer spela mot, från level 1 till level 49 kommer du möta. Då kommer du alltså bli, eller level 10 ska jag säga, till 49 kommer du möta. För det blir level 1 kan du inte spela, det först blir level 10 det låses upp. De här funktionerna med Warzone. I alla fall, då kommer du möta de spelarna. Och det kan ju bli lite det jag pratade om då i Guild Wars 2 också. Att problemet med spelare som har spelat väldigt mycket får möta de här som inte har spelat så mycket. Och... det är inte bara negativt med att du inte har lika mycket abilities, även om du nu blir boostad i vissa skills så, med din damage och så vidare och din resilience, alltså din motståndskraft mot slag också blir balanserad, så kommer inte det hjälpa i alla fall eftersom du har så mycket mindre attacker än de andra. Och dessutom så har de ju spelat mycket mer än dig kanske i spelet om du är ny spelare. Och det kan kännas som att oj då, det här var inget roligt. Här blir jag ju slagen hela tiden beroende på att jag inte riktigt vet hur jag ska spela. Så det är väldigt synd. Man tycker egentligen att de borde försöka få in det någonstans som WoW då har gjort. Det är fem levels glappet istället. Och det blir på ett sätt väldigt mycket bättre. Dock möter du också Twinks i World of Warcraft som gör det lite surt för dig. Men det är ändå ett sätt att försöka i alla fall dela in det i lite kakor istället för att göra en stor smäll där folk får spela något väldigt erfarna spelare, vilket absolut inte är roligt. Då ska jag säga att när du når level 50 så handlar det mycket om gear, precis som i World of Warcraft. Och det är absolut det där Guild Wars 2 har lösningen med att alla kommer in med samma gear. Så blir det här väldigt gearbaserat och väldigt svårt att möta folk med fullt War Hero gear då, som det heter. Och det är väldigt jobbigt då du ska bygga upp ditt gear. Du får räkna med att ta väldigt mycket stryk i början för att kunna få dina accommodations och sånt för att kunna köpa ett bättre gear. Dock ska sägas att det är inte omöjligt, men det är väldigt svårt i alla fall. Och det är lite synd att man inte delar in det på något sätt så att man kör på sin ranking, för man har en team rating och du har en personal ranking rank som du använder. Och de kanske egentligen skulle spela in i det här så man hamnade någonstans med sådana spelare som är ungefär lika bra som den annan. Vi får hoppas att man tänker om på det och börjar gå det hållet. För det, annars är PvP ganska intressant, men som sagt, det blir väldigt stora problem att möta bättre spelare. Så är det alltid. För övrigt så ska vi säga att det finns också ute i världen, nu är vi inte där då men det finns... datacrones som göms ute på världen. Precis som i Guild Wars 2 så har du ju då de här point of interest. Du har vistas och så vidare. Som, det här är ungefär som en vista då. Men där du inte kan se den på kartan. Utan du måste helt enkelt hitta den ute i världen. Och du kan se den när du är ute och questar. Så kan du se att det lyser till någonstans uppe på något berg. Och där kommer då en datacrone vara. Och du får hitta vägen dit helt enkelt. I Guild Wars 2 är det ju så att den visas på kartan och du ska egentligen bara hitta problemet hur du ska ta dig dit, inte mer. Här måste du egentligen vara uppmärksam och se vart den är och även hur du ska ta dig dit. Då har de inga point of interest och sånt. Du kommer för achievements när du går till nya areas och sånt. Men det är samma i World of Warcraft och det är samma i här och det är samma i Guild Wars 2 egentligen. Så du låser upp olika zoner och så vidare. Men i alla fall... i annat fall så tycker jag det här spelet påminner väldigt mycket om World of Warcraft i början. Utom WoWs historia ska vi säga. Med just hur man levlar, hur man späckar och så vidare. Och där man kan vara ganska hybrid då, i sina specs. Vilket är väldigt intressant. Jag tycker det är kul också att man erbjuder spelare att kunna variera sina specs ganska mycket. Och så är det väldigt många som förespråkar att man går hela vägen upp istället för att gå och sprida lite på sin speck och så vidare för att
få ut maximal damage och maximal survivability och allt det här. Men jag tycker det är intressant att man har valt den vägen. Det är mycket intressantare att späcka och det är mycket roligare att se spelare göra annorlunda emot vad andra spelare gör. Att man inte bara har en väg att gå och sen är det här du hamnar ungefär. Du vet ungefär vad du kommer möta. Det här kan du faktiskt bläddra om lite och göra lite roliga grejer. Bygga på lite olika sätt och så vidare. Men SVTOR, som sagt, väldigt mycket story, både mest positiva med spelet och det mest negativa ska jag säga att det kan bli väldigt tjatigt, kan bli väldigt jobbigt att spela igenom. Dock har du din snabbfunktion, du kan trycka space och spacea förbi allt egentligen, de säger, för att gå lite fortare fram. Men då blir questen ungefär lika ointressanta som de blir i World of Warcraft, så att där man då har försökt lösa det så att det blir roligare att questa har det blivit ett sätt att göra, men det blir väldigt jobbigt i alla fall. Det är svårt att förklara alla de här grejerna, men det är som borde fungera på det ungefär att du har de här roliga inslagen och storyn är väldigt bra, ska sägas, och loren är väldigt bra till det här spelet och du får helt enkelt ta del av den om du följer storyn. Och om du egentligen lyssnar på alla quests så får du en förståelse om vad det egentligen du gör, men du kommer också kunna bli väldigt trött på att bara lyssna på den. Och många gånger så blir det så att spelare väljer att lyssna på sin class story, men de andra sidoquestarna lyssnar man inte lika hårt på då. Men det är i alla fall väldigt intressant och det var ett helt nytt inslag till det här spelet som gjorde spelet väldigt annorlunda och väldigt intressant då. Vi får helt enkelt se, det finns väldigt mycket, men det man har gjort då det i... Hittills har det inte kommit någon expansion egentligen, man har patchat spelet istället och man bygger ganska mycket på höjden vad det verkar se ut som även i det här spelet. Det blir inte så breddat och det är lite synd. Jag tycker egentligen man skulle kanske kunna krascha de här Imperial Fleet och Republic Fleet ner i backen, spräng skiten och sen bygga ut någon Capital City ute på någon planet istället. Så planeterna får en funktion, för det är det som är väldigt negativt i det här spelet, det har ingen funktion egentligen. Väldigt många hamnar just i det VOP-stuket att det man gör på, när man kommer till endgame det är att göra sina dailies, man raidar, man PvP-ar och that's it. Du har också crew skills som är också en helt annan funktion där du har som då du egentligen gatherar och har dina professions och så vidare. Dock sköts det ut av din crew istället, vilket är lite annorlunda. Där du helt enkelt skickar ut dina companions då som du har i det spelet. Du får alltså följare, companions som följer med dig under din story. De har också en story i sig som du kan följa. Och du får, jag tror det är 6 stycken du får till att börja med nu då. Nu kommer det komma nu när det är nya sen då. Men du har 6 stycken och de här då kan du skicka ut på uppdrag. På olika vad du nu har som du kan se åt dem att jag går ut och skaffar mig Great Six Biochemic Samples och så vidare och så kommer det ta en viss stund för dem att göra det. Så det är ett sätt att få dina companions att arbeta för dig och de craftar till dig också och så vidare och du kan göra det här liksom vart som helst i världen egentligen, skicka dina companions på det här så att du skickar en liten order till ditt skepp och de börjar göra det här, de åker ut på uppdrag, de fixar pengar till dig, de fixar gear, de fixar material som du sen kan göra gear av och så vidare. Så det är ett sätt att göra det här lite annorlunda då. Du kommer även kunna gather ut i världen om du då hittar nu då, eftersom jag är bioanalysis då, så kommer jag, nu har jag dödat ett djur till exempel, så kommer jag kunna lota djuret och även skinna det då med bioanalysis istället. Och har du en companion med dig så kommer companion göra det om du högerklickar så du kan egentligen fortsätta springa och den gatherar åt dig. Så att, det är ett helt annat sätt att göra det här på. Positivt, negativt, ja det är egentligen samma sak, bara att det görs annorlunda. Det skulle jag vilja säga, så egentligen har det ingen positivt eller negativ effekt. Ska man titta på SVTOR nu som spel så ska man säga att jag tycker det finns väldigt mycket positiva grejer i SVTOR, men det finns också väldigt mycket negativa grejer i SVTOR. Och jag kommer även bara ge SVTOR en trea.
Då ska sägas att jag har valt att spela SVT Tour mycket mer än de andra föregående spelen. Och anledningen till det är att jag fastnade inte riktigt för Guild Wars 2, även om jag ger den 3a, för att det har väldigt mycket roliga aspekter och roliga funktioner. Sen har vi då World of Warcraft, som är väldigt WoW-trött, har jag ju sagt tidigare, och jag säger det igen, jag är väldigt WoW-trött, så det är anledningen till att jag inte riktigt orkar en omgång till i World of Warcraft. Sen har vi då SVT Tour, som jag är väldigt Star Wars-intresserad människa och tycker om att spela Star Wars-spel. Och dessutom så har jag fastnat ganska mycket för just PvP i det här spelet. Även om den är väldigt begränsad just nu, så känner jag att den är väldigt kul fortfarande. Så jag har valt att gå in i det här spelet, men jag kommer bara ge Exodoren 3, som sagt. Och nu vill jag att ni lämnar era kommentarer och vad ni tycker jag glömde i det här spelet att säga, och kanske vad ni tycker man ska trycka på lite extra på, eller vad ni tycker är annorlunda, eller om jag såg något fel här, eller ja. Och lämna gärna även era betyg då för att vara med i tävlingen mellan 1 och 5. Så på återseende och siffror out.